Andersson är regionchef i Trafikverket och sådana här dagar känns jätteroliga. Det är sånt här som vi också lever för. Det blir liksom synliga landmärken på att det vi håller på att planera och grubbla på att det egentligen kommer till skott också. Det är jätteroligt sådana här dagar. Vi kommer att köra in vid ett spadtag här, ett lite annorlunda spadtag som ni förstår. Och så kommer det vara lite inslag, reflektioner från ministern, berörda kommuner, Region Skåne. Och sen kommer vi att ha en liten symbolisk start på det här bygget som ministern kommer att förrätta. Och sen kommer vi få höra mer av framtiden. Först, gott folk, så tänkte jag be infrastrukturminister Catharina Elmsäter-Svärd komma fram och säga några ord. Först så får jag väl börja med att tacka. Ni sjöng ju fantastiskt bra. Såg ni det här tåget som gick förbi alldeles nyss? Vet ni vad man kör på såna där tåg? Säg något. Ja, vad har man? Man kör på räls. Det här är verkligen framtiden, helt klart. Finns det ingen räls så kan man inte köra tåg. Helt korrekt. Och om man har en räls som man har ett tåg så kan man fylla tåget med någonting. Vad kan man fylla i tåg? Vad säger ni? Säckar. Absolut, säckar med potatis eller gödning eller vad som helst. Det kan, vad finns det mer man kan ha på tåget? Kol. Finns de som har det också? Om man inte har såna här säckar och potatisar eller andra dödsäckar, vad kan man ha mer på tåg? Vad säger ni? Säger du? Människor. Fantastiskt, gud vilken begåvning. Om man har räls så kan man köra tåg. Och på tågen kan man transportera varor, men också människor. Det här leder till eftertanke. Den här järnvägen som ligger här, det går inte så där jättemycket tåg där idag. Det går några få tåg som kör gods. Vi har kört några fler här ett tag därför att vi håller på att renoveras andra järnvägar runt omkring Skåne. Det här finns ju en speciell tanke till varför det är viktigt. Om man tänker sig flera olika sätt att kunna åka och ta sig fram. Om tåg är ett, vad kan man mer göra för att ta sig fram som människor? Vet ni det? Ja. Man kan åka buss. Jättebra. Man kan åka bil. Flygplan. Mer? Vad säger du? Taxi. Det är också väldigt bra. Det är absolut kan man göra. Vad kan man åka mer då? Ja, det kan man absolut göra. Och om man inte åker på väg, inte åker på järnväg och inte flyger i luften så kan man ta sig fram på båten, på vattnet. Där har ni ungefär fångat in det som är essensen utav viktig infrastruktur. Och om man tänker sig behovet av att kunna förflytta sig som människor, jag antar att när ni blir lite större och har slutat skolan här, så kanske ni vill ta er vidare mot Malmö eller Lund eller någon annanstans i landet och kanske plugga, studera. Då måste man kunna resa fram och tillbaks. Om ni inte kommer att jobba på ärtfabriken allihopa utan kanske jobba någon annanstans, då måste man också kunna ta sig till och från. Just därför är infrastruktur så oerhört viktigt för att ha möjlighet att kunna jobba, bo, studera. Egentligen handlar det om
förutsättningar för en kommun, förutsättningar för en region, förutsättningar för ett land. I synnerhet ett land som Sverige som ligger där det ligger. Men jag vet inte, den här järnvägen här, brukar ni få korsa den och gå över den själva? Det var väldigt bra att ni svarade nej på det, för annars hade jag blivit lite orolig. Du får göra det. Okej, okay. Då finns det vissa förutsättningar. För att när vi pratar järnväg, det är inte bara framkomlighet och möjlighet till jobb. Det handlar också om säkerhet. Både för den som ska jobba på och vid spår så vill vi ju inte att det ska komma tåg under tiden när man jobbar. Det är dumt. Men likadant säkerheten i ett område. Ibland kan ju en järnväg också bli en barriär. Därför är det så viktigt nu med det arbetet som ska sättas igång här. Lennart kommer kanske berätta något mer. Det är inte bara framkomlighet, det är säkerheten också för de som bor i kring. Och när det gäller korsningar, att det blir på ett bra sätt. Det är ett arbete som ska sättas igång. Då kan man också få en bygd, en ort, ett samhälle som kan leva med en järnväg på ett betydligt säkrare sätt. Det som nu kommer att ske här, det är egentligen ett omtag, ett nytag. För att först se till att godset kan gå igenom Skåne, de här säckarna som ni pratade om. Därför att om vi får fler säckar som går på järnvägen genom Skåne, då vet vi att det betyder att fler människor kan också komma i jobb. Och det är viktigt, för då får vi in mera pengar att satsa på infrastruktur. Det andra handlar också om att när vi kommer ytterligare några år framåt i tiden, godset börjar gå, tåget börjar fungera, då kan vi också få persontågen. Då tror jag också att ni som bor här skulle känna ett lyft av att ni kanske inte har båten som den närmaste infrastrukturen, men att kunna använda pendlingen och tåget på ett helt annat sätt. Då öppnas helt nya förutsättningar, och jag tror till och med, Anders, att du kan bli en fantastisk kommun att fortsätta bo i. Så tack så mycket för eran sång. Och här kommer nu ett flygplan. Snart kommer ett tåg. Vi kanske har en taxi och vi har en bil och vi har en buss. Och vi har fått ihop det mesta. Tack ska ni ha och fortsatt lycka till. Tack. Mycket Katarina. Pontus Lindberg är ordförande i Region Skåne, tillväxtnämnden. Välkommen. Tack så mycket, Lena. Jättekul att vara här, och det här med att ta första spartaget på tågstationer, det vet vi, det drar alltid folk. Och så gör det också idag här, och det är riktigt roligt att se. I tisdag så fattade vi beslut i regionfullmäktige om den nya regionala utvecklingsstrategin som heter det öppna Skåne, just det här det öppna landskapet som kännetecknar Skåne. Det är också en annan sak som kännetecknar Skåne, och det är den flerkärniga struktur som vi har. Det är nämligen så att det finns ingen annanstans i Sverige som vi har så många städer och orter och mindre orter och byar som binds samman som en spindelnät. Och därför så behöver vi mer infrastruktur, och det vet ministern mycket väl om. Men vi vill inte bara ha asfalt och spår för att de är rätt kul att bygga och stora saker och sådär, utan vi vill faktiskt ha dem för att folk ska färdas där. Och det vi gör nu med Söderåsbanan är att vi bygger ut det pågatågssystem som har varit så framgångsrikt i Skåne och som ska fortsätta att vara en väldigt framgångsrik koncept. I Stockholm har man något som heter tunnelbana, och här kallar vi det för pågatåg. Och vi kör ovanför marken för att då ser vi lite bättre ut över det öppna landskapet. Men idén är ungefär likadan. Så ett stort lycka till. Tack. Tack så mycket, Pontus. Alltså det är lite vanligt och kvaligt. Ska det regna idag kan det bli fint imorgon. Men det behöver inte regna både idag och imorgon. Nästa talare är från kommunen här. Stefan Svalö och Anders Månsson. Ni har tänkt köra en liten duett. Ja, det är de två minsta pågarna i kommunen. Hej gott folk. Riktigt Nej. Roligt att se att så många har samlats trots att världens makter inte är lika trevliga som de var igår. Som nyligen avgående kommunstyrelseordförande, jag lämnar ju den sista maj. Fantastiskt trevligt att få lov att vara med här på denna invigningen idag. Järnvägen har betytt mycket för vårt samhälles utveckling, både för Bjubilsholm och tidigare när Ekeby hade sin järnväg. Och då tänker jag på det som många av oss har som sitt ursprung, och det är att vi är gröunga. Och för er som kommer upp utifrån som inte vet vad en gröunga är, så är det ett barn till en gruvarbetare.
Det är en gammal bruksbygd vi befinner oss i. Det är områdena som finns här runt omkring, så var det gruvnäringen som var det viktigaste och det var utkomsten. Järnvägen gjorde det möjligt att transportera kolet till andra som behövde det. Och jag vet inte om ministern kan historien om kolen som var runt omkring här. För den varmde ju 3 gånger. Det var ju först rejält när man tog upp den och bar fram den. Och sen varmde den ju i huset. Sen varmde den 2 gånger till för man fick bära ut dubbelt så mycket som man bar in. Det var inte någon jättebra kvalitet. Tack vare kolbrytningen fick vi sen också då fram lera. Och vi fick 2 stycken stora bruk som tillverkade eldfasta material, klinker och den typen av produkter ute i Ekeby och eldfasta material i fabriken i Bjuv. Och den finns kvar än idag. Och där har järnvägen varit jättemycket. Det vi då har drivit mycket, mycket hårt från kommunens sida, det är att få persontågstrafik. Dels att få stopp i kommunen Bjuv, kommunen Bjuv, som var på väg att glida oss ur händerna. Men där fick vi göra en rejäl kraftsamling. Och där vill jag tacka Skåne och Nordväst för det samarbetet som vi hade där. För hade vi inte haft det tillsammans hade vi aldrig fått att tågen stannade i Bjuv. Det betyder att kommunen fick ta ett rejält tag i kassakistan och betala perronger som byggdes. Vi gjorde det tillsammans med regionen i ett gott samarbete. Och där med all respekt för ministern så var vi ju väldigt irriterade på staten. Vi anser att staten inte alltid tar sitt ansvar. Men i denna dagens glädje ska vi inte bara prata den frågan. Det viktiga för oss nu är att det här är löst och att vi ser fram emot att vi får personförande här också. Det är en stor satsning och den kommer då den nuvarande kommunstyrelsens ordförande Anders Ponsen att berätta om. Jag har inte samma vana som Stefan, så jag har papper jag måste läsa ifrån. Jag ska försöka och göra mig hörande. Äntligen, efter många år, Sventa. Så vi får fram en start på byggnation och vi ska få upp Pågatåg fram mot 2020. Även till Billesholm och en start från Stockholm. Ett lyft för Billesholm och för hela Bjuvs kommun. Redan nästa år så startar byggnationen av en gång- och cykelväg under stationsområdet som ministern var inne på. Så att vi kan få binda ihop samhället på ett säkert sätt. Det som även kommer att starta är en dialog med alla invånarna först och främst i Billesholm. Hur vi ska utveckla detta området. När vi väl får Pågatågen så ska vi ha anslutningar med parkeringsplatser, vägar, cykelvägar, gångvägar och så vidare på ett smakfullt sätt. Alla dessa satsningar kommer att utveckla Billesholm till en ännu bättre boendeort än vad det är idag. Och locka fler att flytta hit. Och till Bjuvs kommun. Jag vill tacka Trafikverket för att man ser att denna satsning i infrastrukturen är en viktig del för Bjuvs kommun och för hela Skåne, Nordväst och hela Skåne. Till slut så vill jag då tacka Stefan speciellt. Jag vet att han har lagt ner ett otroligt jobb på det här och få ihop. Dels när vi hade problem i Bjuv och inte skulle få Pågatåg. Hela den diskussionen som du, jag vet att du har varit mycket, mycket drivande. Det vill jag tacka dig för. Och som avslutning, nu kör vi. Tack ska ni ha. Ja, tack för det och tack Bjuvs kommun för att vi får komma hit här och vara med här idag på denna stora dag. Jag heter då Birgitta Jönsson och kommunstyrelsens ordförande i Salu. Och denna dag, den har vi väntat länge på. I slutet på 90-talet skulle Pågatågen rulla till Salu på denna banan. Men det blev inget. Men nu är vi ett steg närmare. Nu ska vi ta första spadtaget här idag för den här Söderåsbanan. Och den är jätteviktig. Den är jätteviktig för vår kommun. Vi kommer till att ha av 6 orter kommer vi ha Pågatåg i 5 orter nu i vår kommun. Det är bra för miljön. Det är bra för att man kan pendla. Det stärker vår kommuns varumärke genom att vi kan få medborgare till kommunen. Jag vill också passa på att tacka Region Skåne, Trafikverket, Åstorps kommun också och Bjuvs kommun för det samarbete vi har fått till att få detta avtal på plats så att vi nu kan genomföra den stora satsningen. För det är en stor satsning för våra kommuner, men vi klarar det. Så Anders, vi följer med på tåget nu. Tack! Tack så mycket Birgitta. Och ytterligare en grannkommun här, Åstorp. Ronny Sandin, kommunstyrelsens ordförande.
Välkommen. Tack så mycket. Sandberg, så det var rätt på namnet. Men det är liksom, det börjar rätt i alla fall. Okej. Jag var inte riktigt förberedd faktiskt på att jag skulle hålla ett anförande här, men när man får chansen som kommunstyrelsens ordförande, så varför inte? Vi är flera kommuner som varit delaktiga i det här. Det har varit en lång process. Vi har kämpat många år, långt före min tid som KS-ordförande. Där delades ut och distribuerades broschyrer att den här satsningen skulle varit klar 99 och sen att vi skulle kunna åka tåg här och så. Det är möjligt, det arbetet gjorde det lite enklare att få det på plats nu. Det känns jättebra i alla fall att vi kommer igång så här långt. Och man kan säga första spadtaget här i Åstorp och en del av förberedelsearbetet gjorts långt tidigare och sådär. Det har varit en lång väntan på något vis att få den här Söderåsbanan på plats så att vi kan få persontågstrafik där. Det känns avlägset 2020, men nu känns det ändå som det är på gång. Så ett stort tack till allt det här arbetet som har lagts ner av tidigare politiker och sådana på olika sätt. Och nu är det väl som Birgitta, Anders, nu kör vi. Nu är det liksom bara att bygga så vi kommer igång och får igång trafiken. Tack Ronny. Ja, nu är det bara att bygga. Det är nu jobbet börjar ju kan man säga. Men vi kan väl rekapitulera lite grann. Vad är det för jobb som har varit här på Åstorp, Teckomatorp, Söderåsbanan? En del av er minns säkert att vi bytte kontaktledningar för en 4-5 år sedan. Strömförsörjningen är rätt viktig om man ska köra tåg och nu är den i bra skick. Det som sker nu i etapp 2 som vi kallar det, det är att vi kommer att fixa till en så kallad fjärrstyrning så vi kan köra tågen framöver från vår tågcentral i Malmö. Och den kör vi i princip på alla tåg från i södra Sverige. Det blir säkrare, det blir ökad punktlighet och det blir en bättre trafikledning överhuvudtaget. Vi kommer också bygga bort några farliga plankorsningar i den här etappen och öka kapaciteten. Och det som sen alla går och väntar på, det är ju inte att det här ska kunna gå ytterligare godståg, utan det är att köra persontågen, pågatågen, de lila tågen som alla vill ha i Skåne. Och där har vi ett bra samarbete med berörda kommuner. Vi kommer i det etappen, som heter då etapp 3, att bygga plattformar här i Svalöv, i Kågeröd och i Teckomatorp för att kunna möjliggöra återigen att vi kan kliva på och av tågen. 2018 tror vi att vi kommer igång med det jobbet och jag tittar på de här kidsen igen och tror att lagom till det tågstart för det så kan de nog själva ta sig med de här tågen. Så det ser vi fram emot. Ja, nu är det bara att göra jobbet och jag vill önska vår projektledning lycka till och jag vill önska Strukton lycka till med det här jobbet som ska göras. Vi stänger trafiken i början på nästa år och sen är det stängt fram till hösten någon gång när det öppnas för trafik på nytt. Jag tror inte så att det är. Jaha, jo, det är väl.